Nej, jag har märkt, jag och Frank har spelat en hel del nu senast. Jag märker hur mycket alla bra rogues, alltså man skiter i hemos liksom. Det är shiv som gäller med wounds. Det är liksom, det är prio ett. Nästan alltså. Bara för att applya även wounds alltså med offhanden. Eller med shiven, alltså det är. Nej. Alltså lägger du wounds och lockdown så kan priesten göra mycket, alltså mycket av skadan liksom. Det är exakt det som är. Nej du. Jag är kommet. Ser du den? Ska jag öppna press då eller? Jag vet inte. Sappa. Nu. Så ja. Kör hårt. Akta att du buffar nu, akta att du buffar nu. Ja. Nej, men jag får ordet på. Jag kommer göra... Jag kommer vanisha och ta ruggen här nu. Nej. Han missar min blindtan. Tänk den blinda. Han trinket av sappen. Nej. Gjorde han. Jag kommer... Nej, jag kan inte cloaka just nu. Kan du hålla ruggen? Han får warda fjärran perfekt. Jag kommer bli fjärran här. Jag har inget trinket. Jag ser det, jag ser det, jag ser det. Du måste göra en jävla MacGyver Blaze här, för jag kommer bli zappad. Jag har tyvärr inte så mycket mer nu. Nej, jag är död. Jag kan trinket av kidney, kan jag? Nej. Jag tycker klokade för tidigt där, typ. Ja. Tungen är... Jag trinket av... springa med dotsen uppe och sen Rupture höll på att gå ut då och poppa klokade. Ja. Men jag hade ingen vanish i vilket fall, han såg ju one på mig. Så jag tror inte, jag vet inte. Jag tror inte det hade lundat outcomen. Jag drog cloak när jag gjorde mindbless på mig. Jag fick en riktigt bra sapp där, han trinkade inte blinden. Då fick jag sappen istället, men nej, det hjälpte fan inte. Ja, han fairwardade min fair. Och jag hade inte fairward redo för hans. Nej, det hade de där inte, hade de inte haft Will of the Forsaken och vi får den där openern, där de fuckade direkt. Ja. För det där ska vara typ den bästa openern man kan få, nästan. Alltså, förutsatt att du inte hittar Rogan så är det där optimala openern. Exakt, så att du cleansar, jag öppnar och så bara börjar burna. Ja. Eller cheapshot och... Alltså, att jag börjar casta Master Spell precis när du zappar honom. Så blir så här, han blir zappad och jag hamnar i komma typ direkt in på varandra. För direkt, du zappar honom så kommer han zappa mig. Så man måste vara skitsnabb. Så där fick vi det perfekt liksom. Det är drygt alltså, men det är det jag tror. Den enda countern jag och du har egentligen är den svåraste kompen för oss. Det är ju en mirror med undead. Så är det ju, men det tråkiga är ju att möter man 10 lag så är ju 5 just den setupen. Ja. Så är det ju. Det är trist. Är det Roger? Håller du an? Har du priesten? Ja. Kommer blind ur också? Ja, gör det. Han tänker där inte, han dömer huvudet. Nu blindar han. Nej, den satt han. Chipshotar mig. Nej, för jag måste trinket då. Kommer... Nej, jag vet inte om jag behöver... PS. Ja. Du måste behålla all din skit nu. För han kommer kunna blindzappa. Mm.
Kidney på mig. Sitter. Han trinket av min kidney. Nej. Right. Han blir infären. Jag färad honom. Mm. Jag kommer bli färad där. Ingen trinket, ingenting. Trinket av den. Du måste clock vanish här innan du får rapture. Ja, det var lite sent nu kan jag säga. Nej, jag slutar på en gång. Du måste göra ja, det. Ja, jag vet. Jag slutar på en gång, men jag vill gouchat ruggen så missar gouchen och så skulle jag... Jag tänkte att det skulle vara fine. Men det är bara av clock. Nej, så skitar den gouchen. Han ska inte få spara ett clock i någon sekund till tänkte jag, men det är bara dumt. Tror de Miley de ska köra nu? De köar nog just nu. Jag just found them. Miley 2 skriver till mig, why the fuck do you play with Frank? I don't have a target. Köpte flash bara Okej. Double mage. Jag vet inte vem jag vill gå i. Kommer sappan här i alla fall? Nej, det kan jag inte. Kommer sappan här då kanske? Nej, öppna bara. Cheapad. Jag kommer att... Ja, jag är också cheapad. Cloak vanish. Fel ordning. Ja, men jag tror jag skulle komma undan. Det är väl jävligt optimalt. Eller ja, det var optimistiskt. Vi vill ju bara få dubbelfesar alltså. Ja. Blindar här, en mage där. Fairar här. Okej. Okay. Cheapad. Fair.
counterspellen. Mm. Hur länge på någonting? Sa du? Hur länge på cloak? 10. Okej. Ja, där dansar andra Petter. Ja. Gå bara på han. Gå bara på. Mm. Så. Hur många frostbites ska han få? Cloak uppe bara. Pet 2 uppe på Jakux eller på han. Nej. Klart han kan inte spela. Han hade jag klockar, jag klockar, jag klockar. Ja, bra, bra, bra. Jag kan inte spela nämligen. Ja, bra. Nice. Det där var svettigt, hör du? Det där var jävligt svettigt. Ja, det var, det gjorde en lite optimistisk grej i början. Ja, alltså. Det var en tuff sits. Men du spelar det där riktigt bra. Ja, alltså det är bara att gå till. Precis det vi ska göra, bara forsa deras skit. Spela runt pelarna, så att man kan få fairs. Ja. Nej, mot dubbel mage som har är ganska duktig dessutom, så är det jävligt optimistiskt tror man ska komma undan med en vanish. Ja. Alltså, det är fan en på miljonen att det kommer undan där. De sitter med fingret på Blizzard, är, alltså, hur är det som helst för att du ska vanish? Gick det i trä, alltså? Jo, det gick bra. Mötte inget roligt. Det var det så det ser så ut. Är han duktig? Christian? Nej, så, alltså han är väl inte okej, men... Men inte bäst. Han är en ganska jobbig människa. Ja. Broom abuser. Har du rågen? Mm, ja. Va? Jag fick inte. Ja, men han mest spelar. Ja. Han klokar. Ja. Vi håller oss bara, vi splittar mappen precis här. Dina wounds går ut, så ja. Full blank på prästen. Nice. In the rogen här. Mm. Full kidney på mig. Mm. Shape shot på mig. Jag klokar nu, eller? Fick du den? Okej, jag såg. Jag kommer kloka, jag kommer. Jag hade global, så jag kunde inte få den. Jag kommer få restalt. Mm. Combat. Nice. Han trinka, han trinka. Full på mig, full på mig.
Han sitter och dricker. Han klokar nu. Jag har vanish här. Kan du spela mig? Mm, gjort. Nice. Nu kör vi. Kommer blinda pest. Är blind? Ja. Okay. Fan vad har spelat. Det är riktigt gott att vinna med matcherna när man egentligen har oddsen emot sig. Alltså, vilka jävla saps du fick. Ja. Det var grymt för att jag kunde ställtat det om en sekund egentligen. Men jag vanishade ändå för jag ville vinna sapduellen. Där. Mm. Du såg andra gången, eller när jag drog den sista sappen. Mm, för han hade väl redan restaltat liksom. Han hade restaltat by default. Så jag tänkte, ja, jag kan ju alltså chilla. Och du var fortfarande i combat så han kunde inte, ja. Jag hade kunnat kommit ur combat en sekund senare i stort sett. Men jag tänkte, jag drar vanish så får jag ja, även det var ett bra beslut. Om du tror att han redan står på dig och försöker sappa, då kan det vara farligt att vanisha. För om han står och sappar och du är i combat och så vanishar du, du kan ha sappa genom vanish typ 50% av gångerna. Ja, jag vet. Så, jo, jag vet. I Votterk, av någon anledning så är det 50-50 här. Men i Votterk så kan man få det 100% av gångerna. Om man spammar snabbt nu. Ja, men det där var ju fan perfekt när du kunde öppna där. De har ingen trinket och du kunde blinda bara. Mm. Har du ruggen? Han är kommet. Han kommer blind då. Jag trinket här bara. Han trinket här min blind. Alltså blind. Nej, han trinket här alltså. Han trinkade, ja. Han trinketar min. Fan, jag fiendade dåligt. Jag är bara så här för han har evasion. Jag kan få full kidney snart här. Måste cloaka. Är det nu? Är det nu? Full kidney. Ja, vi kommer bli full för här. Du måste på något sätt stoppa. Ja, bra. Skitbra. Han går inte ens för sappen. Hur fan kom du ut? Hur fan kom jag ut? Var det reflective shield? Det måste det varit. Full cheap shot. Full kidney menar. Jag har evasion när jag kommer ut. Men jag kommer inte lägga den för jag kommer lägga full kidney på han. Och så kommer jag... Det ser inte bra ut på mana fronten för mig. Jag dricker. Gör det. Jag dricker. Han cloaka. Jag tog ett blind. Bra. Nice. Jävlar. Ja, han kommer inte med. Han kommer restalta. Jag fick han. Får vi handla snabbt här du? Ja. Gött mos alltså. Alltså det där. Det där gamet. Jag fuckade upp min fiend superhårt. Det var såhär. Precis när han trinket av kidney och poppar evasion. Så såhär, du har inga stöns på honom, då poppar jag fiend. Fienden prickade noll slag. Så jag fick noll mana. Jag förlorade mana av att använda fiend. Nej, vi fuckar ju upp blinden och ferarna där, men ja. Ja, men båda vi fick 100% panik. Ja, det...
Okej, okay, blir vi dubbelfärade här så är gamet över. Jag blindade han fort som fan, för jag ville inte att han skulle dubbelfära oss. Därför jag gjorde liksom bara, shit, inte in här. Ja, du har spelat riktigt bra de här gamesen, måste jag säga. Ja, det går bra. Men man blir ju jävlad ingrossig när man spelat Rogue typ en vecka, så kommer man in, alltså man är ju tre steg bakom. Alltså jag tycker att du har spelat med Mirrorsen bättre än du har gjort förut. Ja, jag tycker att de här är så bra. Det här är inte den Rogen han brukar spela med. Så jag vet inte. Ja. De är höga, men de är inte så bra. Den här Rogen är inte försiktig med hur han blindar, jag har bara råkat haft global han på springer, sprint liksom, springer. Ja. Oj, vad är det här? Jag vet inte vad vi gör här. Det är Rogue, typ. Atlas Loco fan inte få sapp emot. Han är, han använder alltid shadowstep för det. Försöker du knocka totems, eller? Mm. Poison cleansing är riktigt dryg, så. Man har inte poison cleansing. Han hade det för det. Ah, okej. Okay. Jag blindar och tänker på. Shape shot på mig. Jag kommer trinka den första kidneyn. Blindar, come on. Han trinka. Det här är garanterat. Garanterat kryss 6. Det är garanterat. 300% alltså. Har du kidney snart? Ja, jag har alldeles snart. Kär och fin då. Jag kommer att... Men... Nej, jag fick inte upp krippling under den tydligen. Han börjar roma. Ser det. Han vanishar och satt på mig, jag visste det. Jag skulle också vanishat. Han dricker. Snygg för er. Vi måste döda han här. Mm. Kan inte stoppa dricken. Alltså. Nej, jag blir så kajtad. Jag måste dricka. Jag dricker. De kommer försöka gå hårt här. Jag blir bara jättekajta för de har krippling och det har inte vi. Eller, ja, du förstår vad jag menar. Blinda kaman här. Kaman är fjärran. Mm. Han klokar ruggen. Ja, en poison cleansing har ett gott haft. Gouchar mig. De vill bara resetta hela tiden. Jag kommer inte åt han alltså. Det är så jävla bögigt. Han kommer trinka. Ja. Kivade. Jag får cloaka här. Jag får cloaka här nu. Ja, ja, ja. Hur kommer jag nu mina cripplings hela tiden? Han spammar poison kanske. Han dog. Så. Det här är lätt kryss 6. Det var ändå svårt det där. Klart att det är. De är jätteduktiga och poison cleansingen där är ju nice alltså. Eller det är ju så lätt för någon kajta. Mm.
Men alltså det är omöjligt för mig. Om han vill klänsa mycket poisons, då kommer han att göra det. Ja, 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 ja. Det är inte någonting som jag kan stoppa. Nej, det enda det är liksom, om shamanen blir CC'd, att då slår ner en poison cleansing, det är asvärt. Exakt, det är bara att du våndar ner poison cleansing. Och du våndar ner alla totems, ja. Men det gör du så det är ju inget. Men mot alltså, dem, jag ska de, nog... de spelar det där riktigt bra. Jag ska... liksom, när shamanen är väldigt om så är det typ GG. Men han är så jävla duktig på kajta. Ja. Jag ska shiva mer med wound också. Ja, du shivade hans trinket skitbra. Jag visste att han skulle trinketa den. Vi kör och står på varandra! Shape shot på mig. Blinda mig, jag vet inte vad de gör nu. Jag trinket en kidney. Jag står bara och burnar. Snyggt. Han kommer sappa mig tror jag. Ja, full sap. Sappa mig igen. Kommer öppna på mig nu. Full kidney. Jag får inte spela jättemycket just nu. Han har inte ens poison cleansing uppe. Han sappar mig mellan Shadow World och Death. Jag sappar igen. Rogan kommer sappa mig igen. Ja, det finns inget jag kan göra åt. Nej, nej, nej. Han kommer på dig nu. Nej, han är på mig. Full kidney. Jag måste hila upp dig. Full kidney på mig, jag har full kidney på han när jag kommer ut. Bra, riktigt bra pain suppression. Jag klockar här nu, Full blind, full blind. Fan, de har ju blind 5 gånger oftare än vad vi gör, känns det. Jag, mina... jag är om nu, den där som han har bara druckit hela gamet. Vi har typ inte gjort någon skada. Full blind, men jag kommer inte, nej. Shift shot vanish på mig. Var det klart? Nej, 20 sekunder. Ja. Jag har full kidney på han snart. Jag måste dricka. Gör det. Jag dricker. Gaucha ut han, gaucha ut han. Jag la rupture, försöker springa. Ja. Shift shot av varandra såklart. Full kidney. Jag har cloak har jag, men det är inga wounds på mig. Han kommer sheepshotta mig igen. Jag springer till Afrika. Nej, han slår mig. Jag är sapen. Hur länge på hans blank? 5, typ. Klocka. Ni får stå och kasta upp på varandra, för jag måste dricka. Full kidney på mig. Jävlar vad skada. Ja, det finns ingenting jag kan göra för att rädda dig. Jag kan blinda dig, men jag har
tyvärr lagt en rupture på han. Nej, alltså han cheapshot kidney, sen så var det sap, cheapshot kidney, sen så var det sap, sen så var det cheapshot kidney blind. Alltså jag fick inte spela spelet på, ja alltså, så lång tid. Tycker vi väljer att dodgea dem. Jag vet inte fan alltså. Det kan vara kartan också, jag vet inte. Men när de spelar sådär, jag har ingen aning hur jag ska göra. De har oändligt med slows och vi har inte några slows. Ja. Han bara... Alltså skillnaden mellan den där gamesen var att han bara blindade dig på cooldown och sen gjorde han oändlig kite. Ja. Oh. De är i match, kan jag. De möter nog Miley 2, tror jag, Peter Parkour. Ja, men hur fan ska vi göra mot det där? Jag vet inte. Jättesvårt när de inte, det är, man aldrig kan slå dem liksom. En idé hade ju kunnat vara, alltså blindar shamanen typ i openern så han måste trinketa. Sitta shaman, jag vet inte, och ferbomba. Alltså, vänta. Blindar shaman i början, när vi öppnar rogue liksom. Och så han trinket där. Och sen sitter vi på rogen och får en bra burst så att rogen trinket där. Och sen andra blinden, så kan vi bara, du poppar typ en evasion och sådär, så sparar du liksom prep. Och sen kör du prep och så blindar rogue, hoppar på shaman med full stunlock och sen fear när rogen kommer. Eller om vi gör som vi gjorde, bara att du fearar rogen på varje kidney, för han kommer ju väl inte vara close med tremor eller? Kommer han där? Alltså shamanen springer runt hela gamet och gör exakt vad han vill. Så om jag springer in och ska fira rogen, då kommer han bli uttrömmad på en halv sekund. Mm. Men det där gamet, jag fick av typ 5 burns liksom. Han hade ändå alltid mer mana. Liksom. Han behövde aldrig heala och han kunde dricka hela tiden. Okej, warrior shaman. Du har fear ward. Vi dödar bara warrior här. Jag öppnade direkt, jag kan inte zappa. Ja. Lina, come on. Fan, det trämmar. Där. Fair. Full fair. Ja. Nähä. Kunde du inte zappa? Nej, jag är inte vinna uppe. Kickar den igen. Nice, bra kick. Fan, dör inte. Andra evasion uppe. Kommer jag full cheap shot kidney här nu. Behöver vara lite energi först. Gör det. Fair on. Healing wheel. Skiter i kidney, jag visste det.
Så det är fan farligt när han poppar Sweeping Strike Whirlwind. Ja, fast Pom, jag har märkt när jag spelar Sweeping, Pom är så jävla bra emot Sweeping. Chilla lite, Atlas slutar dem ute. Vilken kö emot dem, jag har inte så ont av det. Bara att de var så låg att det är 20 plus förlust. Ja. En till kan vi köra emot. Kan då komma vara Miley 2 och Peter Parkour istället? Nej. Nej, det är Atlas, Lot och Shamanen. Okej, okay, så vad är planen? Jag vet inte. Öppna Shaman. Knocka Tremor och bombfera. Slutar jag slå på Shamanen. Ja, alltså. Men då måste jag hamna i combat först. Om jag väntar i rummet och du ser ut på Shamanen, så kommer jag att sprinta nästa, typ kärdesöppar till Shamanen till och med. Så knockar du Tremor och så försöker vi ferbomba på min kidney. Vad tror du? Eller knocka och försöka ferbomba direkt, bara du får båda liksom och Tremor nere. Jag väntar i rummet, så kör du in och får prova någonting, och därifrån kan vi ta det, jag vet inte. Gå på rogen efter det kanske, men tänker mig en bättre opener. Kommer. Jag zappar, okay, men stanna kvar i rummet, stanna kvar i rummet. Hoppa ingenting. Jag drog perception och sprint. Ja, de kommer köpa mig, de kommer köpa mig. Kommer. Ja, jag är helt birdshot. Köp på rogue. Resist cheap shot. Köp på rogue då. Blinder, come on. Han tänker på. Chips, gouge shot. Gouge shot. Jag tror att det är lugnt så länge vi outputtar mycket skada på dem. Så tror jag att vi vinner. Ja, inte mycket du. Tänk inte blind. Nej, jag har inte ett annat poison uppe på han. Jag har en kripp, en wound då. Men nu har han väl nästan ingen totem uppe, eller? Hur fan? Ja. Han vanisha. Öppnar som han då. Jag har ingen fair dock. Bra. Han trinket där. Han kör hårt på mig alltså. Ser du det? Han klokar där. Jag kan blinda han om du vill. Ja, det är lugnt, det är lugnt. Jag är stenlagt. Får blinda, come on. Ja. Jag får springa till Afrika för det. Chipsat på mig. Så ja. Jag vet inte vad vi gjorde riktigt, men vi spelade bara bättre tror jag. Alltså allt handlar om, tror jag, att bara outputta max skada på rogen så shamanen inte kan bara sitta och chilla. Ja. Fan, svarar inte Cypher? Ja, det är ändå OK-team, så jag är OK med att köra. Ja. Men jag kan inte spela superlänge ikväll. Nej, vi har 10 matcher, så vi är ändå... Jag vet inte vad vi har gått upp något, men... Det... Jo, vi har gått upp i rating. 7-3. Är riktigt bra spelat emot Mirison i alla fall. Det var gott. Och så rogen var ja, jag spelade inte jättebra mot Mirison.
Men du spelade jättebra. Ja, men jag tycker de var ganska, Rogen var inte så bra. Den prästen är duktig, men Rogen, det var liksom full fart bara. Konstigt, ja. Det stod herr på den prästen. Ja, det gjorde det för mig också första. Du sa att du gjorde det. Jag, ja, han har inte bytt typ till, bytt namn och faction och race eller till female kanske. Kan man det? Jag vet inte. Försöker se om man finns kvar. Jo, det måste man ju kunna. Ja, ah, finns inte kvar på Warmain eller på, så det här är det. Är det det? Ja. Ah. För han är inte kvar i alla fall, och såg du att det var här så förmodligen så. Det var ju många som såg säkert mig som GIF också i början, du vet. Det är inte samma. Nej, ingen aning vad det kan vara. Det är inte Miley heller. Så jag kan förmodligen vara... Prince Rogue mera. Kan det vara. Yep. Ja. Så. Tar du Rogen där? Ja. Ja. Var är han? Han är bakom mig. Att han inte fick den där. Den där kunde inte jag för fan klocka. Ja, han har använt trinket förresten. Fuck! Jag kommer trinket av Kidney. Ja, ah, okej. Okay. Jag sparar min. Ja, ah, jag är tvungen att trinket av där. Och klock? Ja. Full Kidney på mig. Jag måste springa ifrån fairdödlarna, för jag kan inte faira han nu. Han trinka. Vad gör de? Vad gör de? Helt ärligt alltså. Jag vet inte. De poppar Vanish för att få en värdelös sap. Jag satt precis, jag ville cheapshotta han. Så jag satt och försökte titta på hur lång sappen var på dig. För jag ska ju cheapshotta han då. Så det är ju bästa sättet att undvika den sappen. Det såg så jävla skumt, typ du sprang in. Precis när sappen skulle ta slut sprang du in till priset och så var det dubbelt fel. Ja, ja, förstod jag inte. Men det, alltså jag hade behövt tänka den där fören oavsett. Jag hade blind nästan uppe igen och pressen hade ingen trinket, så jag tror jag hade kunnat vinna den där även i om det hade blivit någon förlängning. Mm. Jag tyckte men... att den där blinden du gjorde var farlig. Det kändes som att han var, han stod och spammade efter. Ja, fast jag fejkade han ju flera gånger innan han gjorde den, inte såg du inte det? Jag gick emot han flera gånger. Jo, det såg jag. Men använde han det för någon gång? Nej, han gjorde inte det. Han höll på den hela tiden. Så, ja. Jag trodde också att jag skulle lägga han för obvious där, men nej, jag vet inte. Han brukar vara bra han här. Ja, men den där Rogen poppar cloak varje gång jag ska blinda mig. Den där Rogen är duktig på att bli hittad. Han var nära på att få ut mig. Här kommer. Ska vi öppna med Burns eller? Mm. Såklart så får jag inte den där. Chips upp på mig. Han dodgar. Har du ingen kid nu? Nej, han dodgar den. Fuck it, jag kommer trinka den här. Nej, jag lovar jag deffar den där. Jag hade inte tagit, så jag tabb deffa. Men tabben fick inte någon target.
Jag ser. Kom igen, bli inte fairad. Nej, fair warden. Ja, och jag dodgar den. Perfekt. Jag ser att du blir bamseburnad, det är inte mycket. Ja, men det kan du inte. Full kidney på mig. Jag har full kidney när jag kommer ut. Jag har cloak, är du? Klockar. Right. Hur länge på hans blind? 18. Blindade press fullt. Han trinka. Vi färar varann. Jag trinkar där. Jag är suron. Jag är riktigt jävla suron. Jag dricker. Full blind på mig. Jag kommer bli zappad förmodligen nu. Ja, han fick mig med masterspel samtidigt, eller? Var det du som... Han öppnade på mig. Det var jag som masterspelade. Full kidney. Jag har full kidney på han. Han lagar sin press. Mig. Jag ser. Jag färgade ner han. Och jag fick ut en advantage med ögat. Jag kommer att bli blindad där. Nej, jag kommer inte åt han. Jag får göra så här. Jag är sur om alltså. Jag dricker. Han stoppar mig. Jag har trinket på hans kidney. Kan du... Ja, han doppar han. Jag ser. Fela mig. Ja, jag kan inte ta den. Fela priest. Så jag vet inte varför han felade endast mig där, men visst det funkar väl. Det var typ ett shaky game och så. Ja. Det var det. Klart att det är grymt svårt med Mirror som har advantage med deras... Alltså grejen är att jag gör så jävla dåliga shadowfins, det är helt otroligt. Vad fan? Ja, jag tänker typ inte på det. Jag bara, nu vill jag använda det. Så bara, nu vill jag. Jag vill inte vänta 20 sekunder på kidney shot. Eller, där var det så här. Jag poppade Shadowfiend under din sheep shot. För jag tänkte att det kommer komma en kidney shot. Och så dodge han. Så då fick jag inte heller någonting av Shadowfiend. Fast det är lugnt. Den där priesten var dum i huvudet och Shadowfiendade mig. Om jag bara sköldar mig då, då får han 0 mana från Shadowfiend. Ja. Men sen, där när de blindade dig och jag satt och drack, så fick jag perfekt masterspell så att jag inte kunde bli zappad. Och så gick jag och tog ögat. Och då, sen stod jag bara och heala, för han hade inga wounds. När han öppnade på dig, stod jag bara och heala. Så då shadowstep kickade han mig. Men då ferade jag ner han. Alltså ferade han på repet där, så han trillade ner. Och sen vanishade han, men jag hade ögat så jag kunde bara poppa ut han. Han är duktig på att bli hittad. Nej, ingen är på planen då. Nej. Jag ville bara fejka. Sheep shot på mig. Bra paints up, för nu kommer komma full kidney. Full kidney. Blindar? Nej, kan inte. Blindar nu. Jag resistar för den, jag resistar. Han trinka. Nu har jag väldigt dålig poison-sprock igen, känner jag. Jag är blindad, trinkar där. Jag tänker att han kidnade, det kanske var jävligt dumt gjort då.
Jag kommer bli flera där. Mm. Jag kan lägga full kidney på han så att det... Han trinketa, han trinketa. Jag klockar. Vanish om du kan. Bli inte ut av och jag. Ska du kicka? Ja. Han vanishar min kidney. Och alla prickar är borta. Vad tråkigt. Full kidney. Ni båda behöver... Det är illa, Larry. Jag ser det. Har du full kidney snart? Ja, det har jag, när jag väl. Jag måste ha en kidney. Nu, jag kommer nu, kommer nu. Jag ska shadowfin där. Nu. Shadowfin där. Han sitter och dricker. Distracta han. Full kidney på mig. Okej, den är kort. Hanterar den. Hänger på cloak. Jag har blind. Jag blindar rogue, jag blindar rogue. Right. Klockar nu. Jag är sur om, alltså. Kommer jag full kidney? Ja, gör det. Jag dricker. Nej, han throwar ut mig. Ja, jag är nog död där för att nu har jag... Ja, ingenting. Ja, det är ingen idé. Jag hade inte mana för det. Kan gouch här. Jag missar gouch. Byter på fel. Ja, full fair. Inget trinket. Det är inte vad som hände som gick under den här matchen. Vad tror du? Men alltså... Ja, han fick två mana burns när du stod ovanpå honom när du öppnade på rögen. Mm. Jag tycker vi skiter i att köa mot dem, alltså. Känns som att det är grymt onödigt, för det är så lite till för att de ska vinna över oss. Hade det varit 15-15, ja. Men nu var det 19, så visst. Ja, jag känner mig rätt för. Vi har haft några bra games i alla fall. Mm. Det var bra köer ikväll. Ja. Relativt sett. Alltid ska man möta mirrors om handen. Alltid, alltså. Men det är ju det som är... Ja. Och Discord laggar som fan, jag är knappt för att säga. Jaså? Ja. Där när jag, i slutet när jag ville shadowfin där och jag frågade efter kidney. Då hörde jag typ prata, men det var liksom en robotgrej, så jag hörde ingenting av vad du sa. Så jag fick bara reagera på kidney shoten. Men 5 sekunder av shadowfin där, fan, inte nog. Nej, du får lägga den på prästen då, eller? Han kan bara skölda sig själv i och för sig. Nej, men han sköldar bara sig själv. Ja, ja, då är det. Så är den värdelös. Får lägga den... Någon gång när jag cheapshot kidney. Ja, inte var. Någon gång när jag drar en cheapshot och kidney, typ när jag drar en vanish cheapshot kidney på rögen en gång.